Helena Paparizou är en riktig number one. För 2005 så vann hon hela Eurovision Song Contest för sitt andra hemland, Grekland. Nu äntligen får vi se henne i den svenska melodifestivalen med låten Survivor. Alldeles strax så ska Helena Paparizou repetera här uppe på scenen. Och vet ni att Helena, hon var faktiskt en av Sveriges största popstjärnor för 10 år sedan. Och 2005 då vann hon hela Eurovision Song Contest för Grekland. Och därför är vi ju superglada nu när hon äntligen tar sitt första steg in i den svenska melodifestivalen. Hej! Det här var ju faktiskt ett litet historiskt ögonblick kan man säga. Ja, det är det faktiskt. När du liksom tog ditt första steg här nu in till den svenska melodifestivalen. Till den svenska melodifestivalen, och då tänkte jag på något man alltid gör i Grekland så att man har god tur med sig. Vad tänkte du på? Att man kliver in med högerfoten. Är det här hela ditt gäng som är bakom dig? Ja, de har precis landat ifrån Grekland. Hej allihopa. Guys, do you wanna say hi? Yes, say hi to the camera. Helena, 2005 då vann ju du hela Eurovision Song Contest med My Number One. Vad betyder det för dig? Det betyder ju jättemycket både för mig, min karriär och det grekiska folket, för att det var ju ändå en vinst för Grekland. Men svenska melodifestivalen har ju tjatat på dig i flera år att du ska vara med här. Du har sagt nej. Nej, det var bara det var inte läge. Det var ju inte det. Och till slut så kom jag självmant med låten. Så här. Jag vill vara med Mello. Får jag? Så där kändes det. Jag vill att vi kollar in din loge. Ja, ska vi gå? Ja, vi går. Var är det någonstans? Vi går in här. Här bor jag under dessa dagar. Ska vi se. Nej, men vad är det här? Du fyller ju år idag. Grattis, Jonas. Och så är det rosa. Du får alltså blåsa ut ljusen och så får du önska dig någonting. Vad tror ni att jag kommer att önska mig? Så nu drar vi och minglar! Årets nyhet, Melloväskan med era frågor till artisterna, kolla! Och de här ska självklart besvaras. Dyk ner i väskan, ta en fråga. Vad heter du i mellannamn? Vet du vad, Klara? Jag har alltid bråkat med min mamma varför jag inte har ett mellannamn. Jag har ju inget mellannamn. Ja, men då får du heta Helena Mello Paparizou. Ja, Helena Mello Paparizou vill jag jättegärna heta.